48 beräkna omkrets och area för A. Här är A, halvcirkeln. Så har vi omkretsen är lika med. Det är en halv, så har vi två. Nej. Två radien. Multiplicera med pi. Det är den som är omkretsen. Men det är en halv, så vi måste dividera med pi. Så har vi radien multiplicera med pi. Då har vi 20 multiplicera med pi. Och det är centimeter, kvadratcentimeter. Och det är ungefär 20 pi är ungefär 62,8. Nej, varför kvadratcentimeter? Oj, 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 oj. Förlåt. Det var inte meningen. Det ska vara centimeter. Ja, sånt händer. Och arean är lika med radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi dividerat med 2. Därför att det är fortfarande arean, halva arean. Så den. Oj, nu ser jag att jag har gjort fel i omkretsen. Därför att omkretsen är från den punkten och tillbaka. Så vi måste addera den här med 40 där, plus 40 centimeter, plus 40 centimeter. Ja, behöver inte där. Okej. Så har vi omkretsen. Här är omkretsen där. Så har vi 102,8 centimeter. Arean nu är den här, som det är nu, så har vi 20 upphöjt till 2 multiplicerat med pi dividerat med 2. Så har vi 20 upphöjt till 2 är 400, så har vi 200 pi kvadratcentimeter. Och det är ungefär 200 pi. Det är 20 och 400, ja. Ja. 400. 200 pi. 628 kvadratcentimeter. Nu ska vi titta på B. Är det B så har vi radien. Den här är radien som är 25. Men när vi skulle räkna omkretsen är det från den här punkten och så och sen så och sen tillbaka. Och den här, vi kallar den för båge då. Båge är båge är lika med 2 multiplicerar med radien multiplicerar med pi. Så har vi 2 multiplicerar med radien är 25 multiplicerar med pi. Dividerat med 4, förlåt. Dividerat med 4. Så har vi 50 dividerat med 4. 12,5. Så. Pi. Centimeter. Okej. Okay. Vi räknar allting sen. Men om kretsen är 25. Addera med 25. Addera med 12,5. Pi. Centimeter. Och det är 50 är det 12,5 pi. Och det är ungefär cirka 89,3 centimeter. Och arean är det bara en fjärdedel den som är inuti. Så har vi radien upphöjt till 2. Multiplicerar med pi, dividerar med 4. Så radien är 25 upphöjt till 2. Pi, dividerar med 4. Det är kvadratcentimeter.
Servi 25 i quadrat pi dividerat med 4. Så får vi 490,9 kvadratcentimeter. Så som ni ser, det är lite mer komplicerat att räkna omkretsen när det är halva eller en fjärdedel, men inte med arean. Om det är halva dividerar man med 2 med arean. Om det är en fjärdedel, så en kvart cirkel, så dividerar man med 4.